2203 har vi där A. Så har vi X med 3, upphöjt till 2 eller lika med 100. Det här är vår x upphöjt till 2, hela den där. Så det är lika bra att vi tar rutan ur båda, alltså kvadratrotsmetoden. Hoppas att ni ser 100 där. Så har vi positiv, negativ. 10. <tio> Så har vi x är där med 3. Så. Så minus 3 där. Minus 3 där. Så jag ska ha x eller med. Jag skriver som är en bokskriver. Vad är det för någonting? Aj. Det är lätt för mycket där ute förlåt. Negativ eh, 3 positiv negativ 10. sorry yog uh, x vet nu do ay agar negative 3 adar ma tiyo e positive khoi x sub 2 har yog negative 3 o negative tiyo e negative treton nu komer de yan arbi x minus 9, o pe 2 ali kame niyo tar roten ur til boda roten ur til boda sarbi X så traherar man 9 eller positiv negativ 3. När minus 9 där så traherar man 9 där. Så har vi x eller negativ 9, positiv negativ 3. Eh, plus minus 3 kan man säga. X sub 1 är negativ 9, därmed 3, därmed negativ 6. X sub 2 är negativ 9, därmed negativ 3, negativ 12. Vi tittar på C. Jag gör på andra sidan. Den vill inte nu. C. Så har vi x är därmed 1 och upphöjt till 2. Addera med 3 är lika med 52. Så har vi negativ 3 där, negativ 3 där. Här är 0, så har vi x adderat med 1, upphöjt till 2, är lika med 49. Nu tar vi rutan ur till båda. Till båda där. Så har vi x adderat med 1 är lika med positiv, negativ, 7. Så har vi x adderat 1, nej, minus 1 där nu. Minus 1. Så har vi x adderat 1 är lika med... Höj. Hur tror de där ute? Det här är noll nu. Så har vi positiv negativ 7 minus 1. Så har vi x av 1. Jag skriver här, jag har mycket plats. Positiv 7 minus ett, Det blir eh, 6 x av 2. Det ser ut som fyra. 6. x av 2 är eh, negativ 7 minus Negativ. Jag ska bara förtydliga en sak där. Eh, det ska vara plus 9 där, plus 9. Så har jag plus 9 där. Nu har jag 9 addera med 3. Då har vi positiv 6. Och sen 9 uh, och uh, negativ 12 ska det vara. 9 addera ja, med 3 är 12. 9 här med 3 är 6. Då blir det 6 och 12. Jag bara kolla på C också, om jag har gjort rätt också. Därför jag... Ja, oh, 6 och negativ 8 Jag löser inte dem innan, så, så, att, så att det blir riktigt för mig och för, er, för dig också. Sådana slarvfel som jag gör också, som ni gör. Och så är det.